Jag hade en liten fundering på om jag faktiskt skulle spela in den här videon och vart jag skulle spela in den här videon. Det är en väldigt bra tidsfråga innan jag... Fixat. Som ni kanske redan vet om mig så gillar jag att vara utomhus när jag spelar in mina videoklipp. I det här fallet så regnade det, vilket innebär att jag kan inte ha mitt equipment utomhus, för då skulle det totalt förstöras. Jag brukar ofta tänka lite så här: vad är det konstigaste stället jag någonsin har spelat in på? Och i det här fallet kan jag ganska klart säga att det här är... på den listan i alla fall. God morgon Sverige, välkomna till en helt ny video på den här YouTube-kanalen. Idag ska jag faktiskt prata lite om en väldigt, väldigt viktig topic. Det här är någonting som jag funderar väldigt länge på, hur jag ska göra den här videon och om jag ska göra den här videon. Jag har pratat lite om sådana här saker förut och det är därför jag känner att jag känner mig ganska trygg att faktiskt ta och nämna det här problemet vi har inom YouTubes community eller överhuvudtaget när det gäller sociala medier, när det gäller riktiga världen, när det gäller människor överlag. Vi har ett litet drama som håller på just nu där det är en kreatör som heter Jackie Puma och Hydra som håller på att bråka lite mot varandra, om man säger så. Tänker inte gå in så jättemycket på det här problemet eller något sånt. Det finns mängder med nyhetskanaler som det går att kolla på vad det är som händer. Och varför jag tar upp henne i just den här videon är på grund av att det leder till den poängen som jag vill släppa idag. Jag vill ta och börja i alla fall med att säga att den här videon är inte för att klanka ner på någon. Speciellt inte någon som faktiskt mår väldigt dåligt, som har uttryckt sig mår väldigt dåligt. Utan den här videon är faktiskt bara att jag vill ta och uppmuntra den här lilla trenden som vi har att faktiskt skapa en karaktär på internet och följa den karaktärens mål. Och sen så konstigt nog göra den till något jättekonstigt. Jag vill faktiskt att man ska göra en fin karaktär om man ska göra en karaktär, eller så kan man vara sig själv. Och det här är någonting som är väldigt viktigt på grund av att det gör din kanal så mycket bättre. Det gör så att din kanal verkligen kan få en personlighet istället bara för att ha visningar, prenumeranter, likes och allt däremellan. Det gör så att du skapar din kanal till det du faktiskt vill använda den till. På min kanal strävar jag efter att faktiskt inspirera människor och få människor att komma ut i världen, må lite bättre eller bli fotografer. Som att jag är fotograf så gör jag väldigt mycket fotovideos och om man ser kamerarelaterade videoklipp, så det är lite mer det jag strävar efter också. Men jag vill ju som sagt inspirera människor och faktiskt få folk att tänka lite, förstå lite vad det är vi gör med det här communityt, den här världen, det här livet vi faktiskt lever, och att vi kan ändra saker. Och då ska vi självklart ändra dem på ett bra sätt. Sen finns det självklart vissa människor som skapar en karaktär och gör den till något jättekonstigt. De tar alltså den lilla delen av fame de har och skapar alltså så konstigt sätt som de uttrycker sig på. I vissa fall ringer vi inte polisen utan vi tar det via internet. I vissa fall så skapar vi ett bråk istället för att faktiskt ta hjälp av föräldrar eller nära och kära eller vänner. Jag tycker självklart personligen att du ska vara dig själv och prata ifrån ditt eget hjärta så att säga och inte andras hjärta. Men det kan också resultera i väldigt mycket problem som vi har märkt under många stunder och tider på YouTube. Och YouTube är ju en sån plattform där vi alla människor kan sprida olika saker. Vi får prata om princip vad som helst. Kommer det skapa problem? Ja, det kommer det. Kan vi lösa de problemen? Kanske. Vi måste bara inse då att om vi ska försöka lösa det problemet, då måste vi göra det på bra sätt och inte ett dåligt sätt. Bra sätt kan vara att kontakta någon som faktiskt kan hjälpa till i det här, inte dra igång någon jättestor beef på YouTube bara för att få lite visningar, bara för att få lite pengar. Jag kan tycka att det är otroligt viktigt i alla fall på grund av att vi människor är väldigt sociala varelser och vi är väldigt aktiva och gillar att faktiskt posta olika saker på internet. Vår generation har ju fått det som en simpel, vad skulle man kunna säga, en simpel vardag. Att vi måste lägga ut en video eller vi måste lägga ut en bild på Instagram eller skriva till någon vän eller vad som helst. Jag tycker faktiskt att vi ska ta och använda YouTube till en fin plattform och faktiskt göra någonting som kan rädda liv och faktiskt rädda människor. För att det finns många kreatörer där utanför som jag tycker är otroligt härliga, både svenska och engelska YouTubers. Och de har faktiskt fått mig på grund av att jag har själv psykisk ohälsa och jag har levt med psykisk ohälsa i x antal år. Många människor har inspirerat mig till att göra YouTube-videos och allt däremellan. Och jag tror att vi, alla människor, kan inspirera varandra och faktiskt få varandra att må bättre. Det enda jag personligen skulle kunna ge som tips, det är att vi alla människor, inte bara hon, utan alla människor kan börja försöka inspirera och göra något bra för världen. Istället för att faktiskt göra någonting som kan gå väldigt dåligt och skapa ännu mer oro. Hur er dag varit? Mår ni bra?
Har ni gjort något kul eller något sånt? Det brukar alltid bli så speedad när jag väl håller på att göra en video. Jag tror att vi skulle kunna ha en hel sektion där jag bara typ springer omkring och dansar och håller på. Jag vet inte riktigt. Men det var faktiskt allt för den här videon. Hoppas att ni har haft en helt underbar dag. Jag hoppas att någon i alla fall kan tänka lite mer efter när jag sett den här videon. Man kan få lite mer inspiration när man kollar på sådana här videoklipp på grund av att hjärnan börjar tänka. Och hjärnan är ett spännande vapen som vi använder dagligen. Ni får det bäst i alla fall, ses vi i nästa video. Tack så otroligt mycket att ni kollade. Ha det bäst. Hej då.